Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Tim, SHL-debuten avklarades för din del mot Frölunda här hemma i Bern Arena. Nu är det dags igen, Linköping på bortaplan. Vad har ni pratat om inför kvällen? Nej, men vi har inte pratat så mycket än. Vi har möte sen på eftermiddagen om mer om Linköping. För de som inte har stenkoll på dig som spelare, Tim, hur skulle du beskriva dig själv? En skicklig forward, en rightare. Gillar att spela offensivt. Men tycker jag har tagit kliv i defensiven nu också. Vad är den stora skillnaden kontra SHL mot J20 där du spelar till varas? Nej, men man måste alltid vara mer beredd med pucken. Det smäller i varje hörn och sen är det snabbare tempo också. Hur har det varit att komma upp här i A-laget? Har de tagit hand om dig på ett bra sätt? Ja, men det tycker jag. Det är sköna gubbar, så det känns bra. Kalle, upp i A-laget igen. Vad är nycklarna inför kvällens match mot Linköping? Nej, men det är väl att hålla oss till vårt spel. Få ner puckarna djupt och jobba på dem och ska nog gå vägen. Uttagen nyligen i Småkronornas trupp här. Ska iväg på en liten turnering. Hur ska det bli att dra på dig landslagsträningen? Nej, det är alltid nära att åka iväg med landslaget och så nej, det ska bli riktigt kul och spännande. Vad är dina styrkor ute på isen? Nej, men jag skulle vilja säga att en playmaker som gillar att göra mina medspelare bättre på isen. Liam, dags för SHL-debut. Hur mycket har du sett fram emot den här dagen? Såklart, det är jättemycket. Det är någonting man har drömt om hela livet liksom, så det ska bli jättekul att få med. Till vardags i 20, de som inte har stenkoll på dig som spelare, Liam, hur skulle du vilja beskriva dig där ute på isen? Väldigt intensiv, jobbig att möta, hitta ytor i mitten, kan få pucka en bra skott. Ja. Linköping på bortaplan, vad har du för förväntningar på kvällens match? Bra inramning första matchen, så det ska bli mäktigt att få med. Snabbt spel, högt tempo, tufft, nära kamper. Dina förberedelser inför kvällen då, hur laddar du inför nedsläpp? Käka lunch, kanske ta en liten nap, sen käka någonting på bussen, så en bra uppvärmning. Härligt, Liam. Njut av kvällen och stort lycka till. Tack så mycket.